Verkligheten ser ut i arbetslivet idag så ska vi göra mer saker på kortare tid och vi har mindre resurser till att göra det. Och det första vi tänker på som ledare är ju att vi vill gå in och vi vill påverka andra och vi vill få andra att agera. Det vi behöver jobba med först det är att sätta förtroende och bygga relationer först innan vi kan börja samarbeta effektivt och det är egentligen förstå som vi kan gå in och börja påverka och få med oss andra. Dale Carnegies ledarprogram består av två olika steg. Det första steget där är fokus just på dig själv. Där du jobbar utifrån dina målsättningar och det du vill arbeta med för att bli än bättre som ledare. Det handlar om att sälja in idéer. Det handlar om hur du hanterar stress och oro. Det handlar också om de här sakerna du behöver göra för att bygga förtroende. Som leder till att du skapar goda relationer. Och också hur du då kommunicerar för att skapa bra samarbeten. Nästa steg, det handlar mer om att när du har gjort den här resan själv och utvecklats själv. Hur kan du få med dig andra i gruppen till att jobba med samma saker? Hur kan du lyfta samarbetet till nästa nivå och få en grupp att sätta upp nya målsättningar, att få en grupp att inse hur de kan samarbeta mer effektivt och hur du kan jobba med attityder och beteenden i gruppen. Och där kommer det också in det här med att kunna förstå olika typer av personligheter, hur vi kommunicerar till olika typer av människor. Alla de delar egentligen som är viktiga för att vi ska få med oss andra. Så genom att vi först jobbar med att skapa förtroende och jobba med enkla tekniker och strukturer och få träna oss i det så ser vi redan resultatet direkt under tiden man går programmet. Och man ser också att när vi har relationerna på plats så är det ganska lätt att få till ett bra samarbete. Och när vi har de här bra samarbetena så är det lätt att få till ledarskapet. Och ledarskap vet vi, det börjar ju med oss själva och det är därför första steget handlar om dig själv. Och när det sitter och du känner att du är trygg i det är först då som du kan få med dig andra och lyfta det till ett gruppperspektiv.